när man har lagt ut det så har man ju ska vara bra på gatan. Det är inte så här man heter. Hallå? Hallå? Hallå, hallå? Jo, jag är fullt pådrag så det där som är folk så jävla annorlunda. Ja. Ja, gör det. Bra, hej. Det är inga fel på det här djur. De kan inte lasta djuren enligt Mikael. Nej, det sa polisen också. De fick inte flytta djuren förrän djurskyddslagsbestämmelserna var hitkörd. Har du gjort det? Ja. Jag ska filma den här Malö, jag tänkte. Ser vi här och filmar, då kan man göra det över till. Ja. Står man och bara... Ja. Det är helvete, du får inte stress, djur att det är stress, ja. Samma. Vilka magen, hur är det här? Ja.
Ja, Irland. Ja. Det var en snäll länsdelsning, han som går där, tror jag. Med högsäcker? Ja. Han kommer ju lag med hosen i grönskallet, det är han. Det är ju bra, reta upp den riktigt. Ja, reta upp den. Det är konstigt att de får använda alla såna jävla konstiga grejer som... som man absolut inte får. En dummen jävel. Ja. Jag fick fan inte med ett riktigt. Du fick inte det. Han kom på något längre bort. Ja, det gjorde han. Ja, de sa ju det där bort. Ja, ja. Det gick bra för att se en dummen. Det gick här. Jag var med. Det gick. Smart att jag hade tog emot här uppe. Va? Det är ju smart vore... att ha någon som tog emot här uppe också. Det är bättre om det hjälptes åt lite istället. Ja. Fan, kom det en till den här bilen med den där ljuden mitt på. Det ligger på kväve, hur är det nog så mycket här? Kanske inte bara på att jaga han och hans bilar också. Ja, det tycker jag är konstigt. De flyttar djur på åkern. Fan, vad fan, åk efter och kolla vad fan de tar vägen med dem. Ska jag göra det? Ja. Jävlar, Ola. Hitt nu. Hitt. Fy fan, det är så
se för fan fler djur. Ja, den kalv skrek dessutom hos den. De jävlar då att Boa kommer som en kanonkul och tagit den. Mm. Mycket limousin. Händer alltså. Det någonting mellan kornet och här med den? Det är inte alls då om man är blivit med den. Kolla. Ja, hit nu. Nu står du. Var det hela bordens fel där med? Ja, vad då? Det som händer där. Ja, det var så länge där. Ja, titta. Det bryr sig inte om att fan inte är tugg. Ja, vad fan. Då står du i ett hörn där, vet du. Ja. Kommer han hitta den på det, tror jag. Mm. Ja, jag tror det var. Ja. Du får inte köra en massa transport. Nej, det är ett sandtransport i alla fall. Va? Nej. Du får aldrig köra en transport utan landen. Men du får inte transportera kalven separat från koa. Nej. Men det är ett annat kik. Kan man sätta är de så dumma som de kan tröcka upp ljus som står i nedförsbacken? Pelle utav er. Ja. Jag vill göra en polisanmälan. Därför att jag tycker inte. Okay. Nej, men det är helt och hållet att då var du ringer in i mördaren så ringer 1450 någon och så svarar du det att du ska göra en anmälan till Sälje. Nu har du kommit till polisen och gör en anmälan till Kitt och så vidare. Ja. Så sätter det folk som tar den anmälan. Ja, därför jag tror inte att hon kan säga att den kallar den. Den här flocken eller den förra mannen. Nej, men anser du att den är fel? Du gör en anmälan och den tar du direkt. Ja, för jag tycker det här är. Ja, du har ju liksom dokumenterat på videon och allting där har du också. Så. Ja. Ring bara 1450 någon och så får du. Ja, oh, bra. Tack. Fortsättning, de har fått in kostigerna en gång och alla husade ut igen.
Anke. Snälla gör det. Du gjorde en jävla drogig 10 års tid. Drogig? Vi får se. Det är ett jävla dretnapp du har drog med. Ja, men du får tycka vad du vill, Mikael. Nu gör vi det vi ska. Men jag ber dig att inte vara med oss här nu. Jag är väl råttan på hand. Men vi vill arbeta i fred. Vi gör inte det här bara för att vi tycker det är roligt, utan vi har fått ett uppdrag. Du, Anke. Jag skulle arbeta i fred. Har jag fått gjort det? Nej. Massa jävla lögner och falska men, jävla... Mikael, vi kommer ingen vart. Nej, nej, men vad fan gör du? Ta din film och så kan du väl... Ta det lugnt, så fixar vi våra saker var och en för oss nu. Nu? Gör det. Anke, om du tror att ett par personer, inklusive dig, ska kunna slå sönder någonting som jag jobbar med i 15 års tid. Jag har inte gjort någonting i dagsläget. Jag har haft så mycket chanser. Chanser? Ja, du har ju haft jättemycket chanser. Vadå chanser? Du har fått råd och tips. För det. Råd och tips? Ja, för du kan det här, men du har ju inte gått... Du har inte utsatt, ja, men du bråkar inte om det. Det är inte någon som har fått se. Det är du som ligger vid sig. Ja, men jag ber dig gå ut. Ja. Du kan väl vara där borta i alla fall. Det är väl vad fan jag vill. Ja, men du, det är inget trevligt. För trevligt? Nej. Ja, ni har sprungit och hållit på och... Sprungit om nätet och kört folk till mig och hållit på och tjafsat i alla år. Ja, men jag ringer polisen. Ja, men ring polisen! Här. Ja, du får ringa polisen. Det är ingen som hindrar. Ring polisen. Ja, nej, men vi får göra det. Ja, men gör det då. Eller så kan du väl sitta någonstans och bara observera då. Ja, men jag gör det. Det är ja, du som käkar på mig. Jo, men jag blir ju... Trött. Ja, jag blir trött. Ja, det är inget mot vad jag är mot en del. Nej, så att... Ja, är du på telefon? Ja, men jag skulle ringa på 9:30 till han, gubben. Så ringar jag då. Jag filmar det mest där. Jag har gjort. Ja, två, ja, hej. Du, vad är då? Vad fan är det med det? Ja, men jag har inte sagt någonting, ja. Ska du försvinna frivilligt? Vad fan sa du? Ja, du står ju på min mark här. Vad ska du göra här? Vad säger du? På din mark? Ja, just jag nu vet. Patronen. Ja. Patronen. Precis, men du... På din mark. Nu tar du och går hem. Bra helvete med den jävla jävla. Ja. Du får ju bestämma själv. Endera går det frivilligt eller kommer polisen hem. Ja, men ring polisen då. Ja, men... Vad gör du då? Det kommer. Mm. Ja. Men vad fan gör du här? Du har ju inget här att göra. Ring polisen då. Ja, men vad har du här att göra? Ring polisen då. Ja, det är klart. Ja. Ja, men det är redan gjort. Ja, men ja. Då så fan står det och checkar det. Ja, men du ska ju gå hem. Jag frågar dig, vill du gå hem frivilligt eller vill du bli hämtad? Du får ju välja själv. Får du välja själv? Ja, vill du bli hämtad eller... Jag står här och tittar. Ja, men du får inte stå här. Vem har sagt det? Jag har sagt det. Det står på min mark. Står på din mark? Ja. Ja. Hej då. Ja, visst. Det är inte grönt, tror jag. Ja. Bra. Bra, hej. Hej. Bra, hej. Nej, men du står ju på min mark. Du får inte stå här, var det? Var det? Du får inte stå här. Ja, vad sa du? Ta bort det där.
Oavsett vad du tycker om vad som händer just nu. Ja. Så kan du stänga av kameran också kanske. Ha käften. Tycker du? Du? De vill inte att du ska vara där nere. Vet vad allmänsrätten är? Vet vad allmänsrätten är? Förklara den då. Vet du det? Men säg vad den innebär. Jag vet att jag får gå där bäst fastän jag vill. Men de vill ju stör. Stör jag? Jaha, vad är det för arbete jag stör där då? För jag frågar dig, vad är det för arbete jag stör där? De håller ju på att jobba där nere. Jaha, så i hela Sverige då? Så är det plötsligt att ingen får gå någonstans. För att någon annan tycker att det är obehagligt att någon står bredvid och tittar på vad det gör för idiotiska saker. Nej, men då har vi hört att det var någon annan som tittar på bara. Jag gick och filmade djuren. Gjorde jag. Jag har skrekat sen 7 i morse för det beter sig som idioter. Men varför sprang du när vi kom då? Du sprang rakt upp i skogen och drog iväg med din bil. Varför? Mm. Det är för att jag har filmat en del saker som jag vet att inte de vill att jag ska filma. Vi tar inte din kamera, det är inte det det handlar om. Jag vill bara prata med dig, vet du. Men du springer ju, då är det för att du har någonting. Anledningen till att du springer, det måste ju vara för att du tror att vi ska göra någonting. Ja. Ja, vad ska vi skulle göra då? Ta kameran från mig. Varför det? Du pratar ju om den, att du har rätt att vara där. Ja. Ja, men om du är så säker på din rättighet, så varför är du orolig? Varför springer du bara? Det är för att jag skulle gömma undan kameran. För det är jag pratar om en rättighet. Ja. En rättighet att vara där. Ja. Har du rättighet att filma då? Ja. Du inte har rättighet att filma eftersom du är orolig för att du ska ta kameran. Ja. Men har du rättighet att filma? Ja. Ja, men varför sprang du då? Men vad checkar ni på mig? Har ni någonting som jag har gjort då? Jag frågar det. Får jag stå bredvid er? Vad frågar du nu? Så här, de som jobbar där nere, de har ringt till oss. Mm. För att de anser att du stör deras arbete där nere. Ja, de frågar på vilket sätt, om jag står bredvid och tittar och filmar, vilket sätt stör jag deras arbete då? Men de påstår att det är deras arbetsplats där nere nu. Och de vill inte att du ska vara där. Nej, då frågar jag det. Vad är det jag stör med då? Jag filmar. Och då vill vi prata med dig. Men då springer du så fort du ser att det är polisen som kommer. Rakt upp i skogen springer du. Och hoppar in i din bil och drar iväg. Nej, jag skulle ringa klockan här. Prick här 10 skulle jag dra hit. Men jag vet, ni vet vart jag bor. Ja, men du, prick här 10. När du såg att det var vi, du vände dig om flera gånger och tittade. Och sen när du såg att det var vi när vi kom fram. Ja, jag vet. Ja, men det är som man säger. Ja, jag filmar. Då har du någonting som du tror att du har gjort fel med andra. Nej. Ta 5 öre. Nej, men du är rädd för att vi ska ta din kamera. Ja. Jag har inga planer på att ta din kamera. Eller? Nej, men det är bra. Vad vill du? Du säger till mig, nu vet du. Du säger till mig att jag har 2 bad där nere. Ja, vet du det? Jag säger att ta fram de pappra som säger att inte jag får vara där på allmän plats. På allmänt. Allmänt. Det är inget avspärrat eller någonting. Nej. Ta fram, gå hem och så skriver du ut de pappra och så skriver du ditt namn på. Vad det är som gör att inte jag får stå där nere och filma. Det vill jag ha nu då i så fall. Du tror att du skulle ta kameran. Då måste du vara osäker på om du får filma de andra. Eller? Nej, inte för 5 öre. Men varför tror du att du skulle ta din kamera? Det är helt oväsentligt. Jag skulle hem och ringa. 9:30? Mm, 9:30. Varför skulle du ringa då? Det är en advokat. Så precis när vi kom så började du springa in i skogen? Ja, oavsett vad det är. Jag har gått där nere och firma. Ja. Ja, gått där nere och firma. Och du har inte sagt någonting till någon? Inte. Jag har sagt så här. Att hon skrek, Anke Gell skrek så här. Ska den där jävel springa här nere? Försvinn härifrån, sa hon. För du har gjort bara värre, sa jag. Ja, du har ingen här att göra, då ringer polisen. Ja, men gör det, sa jag. Men nu har jag saker på den här kameran som inte jag överhuvudtaget vill att någon ska råka trycka på fel knappar och alltihopa på. Det är bara så. Men skriv! Vi kommer dit för att prata med dig. Ja, men, du är därifrån som att det är som du har gjort någonting. Du sprang som en galning. Nej, jag sprang inte som en galning. Nej, det gjorde jag inte. Nej, okej. Okay. Men vi kommer ju inte upp i alla fall. Jag var ju för fasken som härifrån och till bilen när jag sprang upp i skogen. Jag gick upp i skogen för. Det spelar ingen roll, men vi ville bara prata med dig. Men då, gå och hämta det pappret. Skriv det pappret att inte jag får vistas på den marken där utanför. Vem är den marken då? Jan Elin som ringde till er. Ja. Mm. Om han säger att inte du får vara där då, Var hans mark. Ja, men då skriver du det. Att ni har fått den ordet att jag får röra mig på hans mark. Då skriver du det och ger mig en lapp och skriver ditt namn på. Det tycker jag inte är mer konstigt. Eftersom du kommer hit och ger mig en ordet att jag inte får vara där nere. Det är en ordet, vi har pratat med dig. Jag har sagt till dig att det inte är så bra att du är där nere.
Jag vill ha en lapp. Det var därför ni kom dit ner för att... Då får vi åka ner och prata med honom igen då. Eftersom det är hans mark så bestämmer ju han då. Precis som om du går in på din tomt får du bestämma vem som får vistas här inne. Annars kan man säga att alla får vara här inne då också. Stå och filma här på, ja, på din vad du gör var på din tomt. Men här. Driver man med? Driver man med Sandersson? Nej, det är ju rätt för fan. Men... Ja, det spelar ingen roll. Du är här nu i alla fall. Ja. Mm. Och jag kommer gå ner sen. Jag ska bara byta kassett på. Jag ska gå ner och filma hur det beter sig sen. Mm. Det... Ja, men det är bra. Då vet vi det. Mm. Faktiskt förbannat. Jag trodde ni hade bättre saker i den än. Ja, men ringer folk efter oss så måste vi komma, vet du. Vad sa du nu? Om det ringer någon och säger att de vill komma, då kommer vi. Vi åker ju inte ut hit för att för ingenting. Jag vet så många folk som har ringt och vill ha tag på det, polisen. Men i det här läget nu så hade ha, ta på bilar. Polisen, det har varit knarkare som har varit, slog i järnrör, där fyller i som körde stolpar och alltihopa. Ja. Ja, vi har ingen bil, det är i Säffle. Och de andra har inte gått ut på tjänsten. Ni får prata bäst fasken vill, men det här som ni har fått, ja, det ska jag inte skylla på er heller så. Men det här som ni har satt av så mycket folk på i 2 veckors tid nu, det är skrattretande. Mm. Det är det. Mm. Ja, nej, jag vet inte. Första gången jag är här, men där nere. Mm-hmm.